Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi öppna det här. Det här är Lykos 24 karat. Och jag är väldigt, väldigt taggad. Det här är Lykos nya superdyra adventskalender. Den här kostar 2500 kronor. Det är egentligen lite superdyrt, men jag tror att det är den dyraste svenska kalendern vi definitivt har öppnat hittills. Och kanske den dyraste svenska kalendern hittills i år. Men värdet på den här busen är nästan 10 000 kronor. Jag tror att det är 9 800 kronor typ. Alltså jag är, alltså att säga att jag är taggad, det liksom, det går inte ens. Förutom att jag ska öppna den här och visa hela innehållet för er idag, kom ihåg att när den här väl lanseras den 5 oktober så har jag redan lämnat en reklamlänk här nedanför som ni kan använda när ni ska handla den. Det är så jag kan öppna alla de här adventskalendrarna på min YouTube-kanal. Så använd den jättegärna. Och jag tävlar också ut en sån här buse. Och det är alltså, för att kunna vinna sån här, det enda du behöver göra är att prenumerera, följa mig på Instagram och lämna en kommentar här nere med din Instagram. Alla de grejerna står nere i beskrivningen. Där ligger också en spellista med alla adventskalendrar hittills i år. Där jag tävlar ut massa andra kalendrar och öppnar massa andra. Men nu, låt oss öppna 24 karat. De här är ju jättefina. Jag visade, ni kanske har sett Skinderella innan, men det är som en låda. Sen är det ett kort här i, alltså det är som en, ett lock. Och sen är det då små pungar. Och jag är väldigt taggad. Jag kan typ inte ha den uppstående, utan jag fick ställa den som, ett, som en kista. För att annars ramlar de här lådorna ut. Den här är så himla välgjord. Det står, funny story, this calendar is actually hired to give you the best Christmas ever. We did the whole job. Och jag tror det står massa mer, det får ni läsa den dagen ni köper kalendern. Jag tror att den här kommer i ett ganska begränsat antal. Och av Lykos att veta så sålde de slut så här fort förra året. Man hann inte blinka så var de borta. Så kom ihåg att använda mina reklamlänkar när det handlar. Och jag kommer påminna er både här och på Instagram. Nu börjar vi med kalendern som kostar 2500 kronor. I'm excited. Släpps alltså den 5. Jag är redan så taggad. Den 5 oktober. Verso Super Eye Serum med retinol 8. Vi har fått en fullstorlek ifrån Verso. Alltså, och det är en av deras mest omtalade produkter. Det är deras Firming and Smoothing Eye Serum med retinol 8. Oh my god. Det här är alltså ett serum som är speciellt designat för det känsliga området runt ögonen. Och jag vet inte hur många gånger jag har varit nära på att beställa den här. Den är full size. Oh! Jag är så taggad. 100% i Magisens låda. Vi börjar alltså med Verso Full Size. I'm excited! Det här kommer bli den bästa kalendern ever. No pressure, Lyko. Men det här kommer bli det. I lucka nummer 2 så är det, oh, we have some fancy. Det här är från Sisley, som är Sisley Paris, som är ett, oh, oh, som är ett superdyrt märke. Det här är deras, ja, vad heter du då? Phyto Phyto Lip Twist i färgen 1. My god. Den här är väldigt lik, tror jag, skulle jag gissa. Oj vad jag har smetat ut här, jag är så taggad. Jag skulle gissa att den här är en perfekt färg på mig. Ganska lik den jag har på mig. Superkul. Det här är nog inte ett fullstorlek, men den är inte liten. Det här är en bra storlek. Jag skulle inte ens kalla det teststorlek. Jag måste bara ta in all den här energin och lägga locket lite på. För att jag kan inte göra det här annars. I lucka nummer 3. Från Oribe. Oribe. Ooh, jag vet inte. Från, jag tror att jag vill säga, jag tror att jag vill säga Oribe. Nej, skitsamma. Det är i alla fall deras dry texturizing spray. Och det här är en, inte en teststorlek, men en resestorlek på 75 ml. Det här är alltså ett volymspray och textureringsspray. Man sprayar helt enkelt i håret för att få lite textur. Saker ska hålla bättre, det ska bli mer volym, det ska bli mer puffsigt. Jag har testat en del från märket, men det här är ett dyrt ass-märke alltså. Men nu är jag väldigt taggad. Omåttligt taggad. Den här kommer också hamna i Magisens hög. Det kommer, låt oss säga så här. 20 av 24 luckor i den här kalendern kommer hamna i Magisens hög. Very excited, alltså de här är så snygga. Alltså, men det bästa vi har testat från märket, jag är lite sugen på att testa mer för att jag ser det överallt. Lucka nummer 4. Jag hoppas ändå att det är ganska mycket smink i den här. Åh! Oh, åh! Oh, oui, oui! Ifrån Pure, som är ett av mina
favoritmärken har det blivit. Det är deras Big Look Extreme Mascara i full size. Going into my pile. Och gud vad snygg. Jag har inte testat den mascara från Pure. Jag älskar deras baser, deras tinted moisturizer är en dröm. Lösa pudret är fantastiskt, deras nya 4-in-1 concealer, pop-up, push-up, fenomenal, den är typ slut. Full size ifrån Pure. I'm excited, alltså löjligt excited. Det här börjar så jävla bra. Det är två saker i den här, oh my god. Nej, Shiseido, oj. Jag dreglade, jag är så ledsen, fast jag är typ inte ledsen för att jag är bara så här taggad, ni får bara vara det, men jag kanske inte behöver dregla. Ifrån Shiseido så har vi fått två stycken, och det här är två av deras absolut bästa lera. Det är Ultimmune, deras Power Concentrate, ni kommer känna igen flaskan. Tyvärr så är jag tvärallergisk mot någonting i den här, men den är skitdyr och sjukt effektiv tydligen. Och sedan är Uplifting och Firming Cream, och det är 15 ml och 10, det är bra storlekar. Shiseido är också väldigt dyrt. Jag är tvärallergisk mot någonting i krämen, så jag kommer inte våga testa, eller serumet, så jag kommer inte våga testa krämen heller, men it's really good. Är det parfymer eller? Det är något som låter. Låt oss. Jamen, det är två parfymer. Lite livsfarligt att inte paketera dem något alls i den här. Det är ifrån Sarco Perfume. Det är Pink Molecule och EL. Och jag kanske inte borde lyfta på dem ihop. Okej, båda känns som ganska fräscha dofter. De här kommer jag nog också behöva behålla själv. Fräsch, gräsig, lite citrus kanske. Den här luktar som min pappa. Okej, jag får återkomma. Jag är lite täppt i näsan också för mina allergier bråkar, men... Two Rilla Gold Perfume Samples. 6, 7 menar. Det är någonting stort den här. Nej, jag hoppade över några bara. Jag bara tog... 6. Okej, nej, du gjorde inte. Jag trodde jag tog 9. I lucka nummer 7 så har vi fått ifrån Decléor deras Strengthening och Hydrating Kit. Och det är tre saker i den här. Det är en shower gel, light day cream och ett koncentrat. Och det är 10, 15 och 50 ml i den här. Riktigt gött kit. Sånt här borde det verkligen vara i en så här dyr kalender. Tycker om. Jag har haft den här duschgelen innan. Den är nice. I like it. Åh, vi är bara på lucka 8 och jag kommer ju smälla av, jag kommer ju få en stroke under den här videon. I den här så har vi fått från Dr. Dennis Gross. Vi har fått deras Universal Daily Peel, som om ni följer mig på Instagram har ni säkert sett dem innan. Det är någonting mer här i, det är deras, skrubben till ansiktet, den, alltså inte fysikaliska utan det är också med syra i. Och sen är det deras Collagen Deep Cream. Också en jättebra mix av saker, flera olika grejer. Flera olika varianter, I love it. Men de där padsen till ansiktet, game changer, game changer. Lucka nummer 9, det är någonting stort. Nej. Okej, förlåt, jag måste, förlåt. Det här är i alla fall från Mio Aesthetic, jag vet inte om man säger så, men jag har bestämt att det är så jag säger det. Mio Aesthetic Hydra Cream Fusion, och det här är en fucking full size. Alltså det här är inte ett billigt märke, det här är... Det här är inte ens bara inte billigt, det här är ett dyrt märke. Dry och sensitive skin kommer den här vara. Den har en probiotic och anti-pollution cleanser. Cream to oil. I'm sorry but I'm keeping it. You can't have it. Oh. Jag önskar att jag hade den här kalendern i jul. Jag hade varit, alltså den här, jag hade varit så, jag kan inte ens prata. Jag hade varit så glad om jag hade haft den här som en adventskalender. Mio Aesthetic. Nu ska jag chilla, förlåt. I lucka nummer 10 var det dags för VTS. Vi är bara på nummer 10 och jag håller redan på att kissa på mig. I lucka nummer... Vi har pratat om RMS Beauty i någon annan video. Kan ha varit Sephora kanske. RMS Beauty Lip to Cheek Glow Quad. Det här är 100% en fullstorlek. Och jag sa det. Gud, RMS ser ut att ha så mycket fina grejer. Har ni testat någonting? Det har inte jag. Och ni bara, de är grymma. Oh my god. Krämrås och highlighter ser ut som en jävla dröm. Den där och den där och den där och den där. Oj, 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 oj. Magisen ska ha kvar den. I love you. Add a pop of color and luminizing highlight with this travel friendly palette. Oh my god. Jag är så glad. Jag är så glad. Så. Har jag nämnt att jag är glad eller? Inte? Nej, okej. I lucka nummer 11. Så har vi ett
nagellack. Och det här är från Cure Bazaar Paris. Och det är från Rose Milk. Och det är ett glow lyster. Jag tror att det är lite likt den typen av nagellack som jag har på mig idag. Det är från Essie. Det är ett sånt här typ sheer som bara ger lite blinkly blink. Superfin färg. Väldigt likadant som jag har från Essie också. Superkul. Superskoj. Lycka till med 12. Åh, oh, vilket stort ändå. Vi har fått 7 stycken apoller. Det går bra nu. Ampuller ifrån Babor, deras Moisture och Prebiotics Hydra. Och det är 7 stycken ampuller, det är alltså 7 dagar. Antingen kan man ha den här, förstår jag, som en kur. Att man 7 dagar i rad liksom plumpar in i huden. Eller så använder man det på special occasions för att få extra mycket glow och fukt. Alltså wow, i lucka 12. Det här är ett skämt. Det här är ett hån mot alla andra adventskalendrar. Det här är också något jättestort. Kom igen, något riktigt roligt. Okej. Okay. Jag tror att man uttalar det här märket som R&Co. Jag kan ha helt fel. Det här är deras Blue. Och det här är deras Heat Styling Mist. Den kommer plomberad, men jag kommer öppna den för att jag vill att ni ska se. Alltså, som att jag inte kommer behålla den. Men skämtar ni eller? R&Co. Det här tror jag är som en... Ja, vilket jävla skämt. Det här tror jag är som en underserie på R&Co. Blu. Men alltså det här är höjden av lyx. Det här är en fullstorlek Heat Styling Mist. Jag älskar just det här. Jag kan visa på den här. Det här är den misten nu som jag har. Det här är från Label M, deras Heat Protecting Mist. Och den kommer ut så här. Som en mist. Som värmeskydd. Och sen kan du locka på. Perfekt när man redan har... Det blir liksom inte blött av den, så om man redan har stylat hår och typ bara ska bättra på stylen, då tycker jag att det är lätt att man struntar i värmeskydd. För att man vill inte blöta ner. Om du tänker typ den andra då som jag brukar använda är från Maria Nila. Den kommer ju så här. Jag ska, vet inte var jag ska spruta någonstans, där. Alltså den kommer ju som blött liksom. Och då är jag rädd att typ om jag har halvlockat hår eller lockarna har lagt sig för att jag sovit på ena sidan och så, så tycker jag att det är lätt att man struntar i det. Och då är en sån här mist bra, för det blir inte blött. Och det här, jag vet inte vad den här kostar, men den här, jag kan berätta det nu att den här är inte billig. Det kan jag säga här och nu. Och jag är så jävla taggad, jag älskar. Det här är första misten som jag har testat. Jag älskar den, här är typ slut. Jag sparar den bara till såna tillfällen nu, du vet. Såna verkligen, jag behöver retoucha håret. I love it, men alltså den här är så fin. I love you boo. Leaping Bunny Certified, Vegan, Gluten Free, UV Protection. Green Certified, FSC Certified. A cap made from 100% PCR. Helvete vad många såna här de hade på. I'm so excited. Jag ska ta det här och gå nu. My lord. Vi ska ha lucka nummer 14. Gud vad, jag vet inte. Fredrik kommer få rädda mig här från pöl i golvet. Lucka nummer 14. Vi har en duo ifrån Nars. Jag har den här duon. Men det här är det finaste jag fått i hela mitt liv. Det här är en färgad läppbalsam duo ifrån Nars. Och jag har de här sedan tidigare. Men det är alltså 2 stycken läppbalsam, bara så att ni ser färgerna lite. I 2 jättefina färger. Det är läppbalsam, men det är färg, det är jättemycket lyster. Superfina. De här finns att köpa, just de här 2 minisarna. Så för jag har gjort det innan, jag har dem. Och det är Afterglow Lip Balm Duo. Och det är Orgasm och Dolce Vita duon som kommer med. Och de här är superfint både till makeup, även utan. Bara typ för att ha lite färg på läpparna. Jag har faktiskt använt de här ganska mycket i sommar. I love it. Lucka nummer 5. Det är en schysst blandning mellan hår, hudvård, smink. Sen har vi bestisen of the best. Jag undrar hur många såna här jag öppnar varje år. För det här är en sån här grej som också är med i universums alla adventskalendrar. Det är Clarins, deras Beauty Flash Balm. Och jag säger det varje gång, det här är en supermultiprodukt. Du kan använda det till 1000 saker. Innan foundation, i foundation. På foundation, torra nagelband, torra grejer på kroppen, för att fästa saker, göra krämskuggor, göra läppstift. Alltså de här, det här är en multiprodukt utan dess like. Fantastiskt bra, 30 ml full size. Skulle säga att det är en hybrid mellan hudvård och smink. 16, gud vi är bara på 16, det är typ 8 eller 9 luckor kvar liksom. Nej, ifrån Dr. Spillers har vi fått deras Argan Oil Deluxe. My god, en full size argan oil. Jag skulle säga att de flesta som använder en argan oil benefitar bäst av att ta den som sista steget efter en kräm för att låsa in allting.
30 ml fullstorlek. I love it. Argan oil är nice. Oh, här är något tungt. Det här känns som en kräm eller ett ljus. Oh, nej, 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 nej. Jag vet precis vad det här är för någonting. Är det här en... Nej, det var inte det vad jag trodde. Nej. Nej. Wow. Det här är Lux Oil. Deras Keratin Restore Mask. Så det är en hårmask. Åh, jävlar vad gott det luktade. Som luktar precis som Lux Oil. Och ni som vet, ni vet. My god. System Professional. Det här är alltså från deras Professional-serie, eller? Coty UK. Made in Germany. Exciting. Keratin Restore Mask i full storlek. Åh! Oh, jag ska vara så shiny och glowy och vacker och utredd hela säsongen. 18. Åh, oh, från Filorga så har vi fått deras NCEF Reverse Multi-Correctional Cream. Och det är en daghem, helt enkelt. Jag gillar Filorga jättemycket. Min favorit står inte här för att jag hade, det är min favorit under smink. Det är den i fyrkantig burk som heter någonting Oxygen, blablabla, Oxygen Glow kanske. Mm, magnifik under makeup. Den här är lite mer för en lite äldre hudtyp skulle jag säga. Mm. Men jag älskar Filorga, de gör jättemycket bra. 19! 19, åh! Ifrån Dr. Ankerstjärna som vi redan har pratat om idag. Och det här är Anti-Age Night Cream och här har ni mig. Jag älskar feta kvällskrämer, fullstorlek 50 ml. Svindyrt märke, eller svindyrt och svindyrt, det är ett fint märke. Som gör otroligt högkvalitativa produkter. Och jag älskar en rik nattkräm, det är fan svårslaget. Om det här var bara lucka nummer 19, vad är det då i resten? Oh, jag är så jävla på att fuckisa ner mig här hörni. Så excited, alltså, jag måste chilla. Hur många gånger har jag sagt åt mig att chilla? Det är två saker här i. Oh, den här kommer ni lika så mycket om. Det här är från Nathalie Berzelius, deras lipgloss och lippen. Och jag har redan de här. Om ni, alltså de här är så himla fina. Det här, det finns en IGTV på min Instagram där jag använder hennes palett och lipgloss och lipppen. Och det är väl de här, jag ska bara dubbelkolla. Ja, det är det. Och de här är så himla fina och de här är också ganska dyra. Otroligt lyxiga. Verkligen värd pengen tycker jag. Svenskt företag, det är Nathalie som driver det. Fina produkter som verkligen funkar. Och tycker jättekul. Kul att vi fick både läpppennan och läppglanset. Det är som sagt, jag kunde visa er färgen också kanske. Men färgen är så här riktig peach verkligen. Och den här är ju så smickrande på otroligt många hudtyper. Oavsett pigmentering på läppar och så. Superfin. Oh, I'm so excited. Lucka nummer 21. Det är två saker här i också. Åh, oh, jag älskar det, det är två saker. Vi har fått step 1 och step 2 ifrån Sensai, deras cleansing oil och creamy soap. Och återigen, Sensai är inte billigt. Vi har fått en cleansing oil i den storleken. Jag har haft den här i full storlek tidigare. Älskar. Jag kan meddela för övrigt att jag har sedan en vecka eller en och en halv vecka sedan nu ett inspelat och uppladdat på YouTube ett fullt ansikte med Sensai. Men den har inte, jag har inte kunnat göra den publik den för att det är så mycket adventskalendrar just nu. Också den storleken på Creamy Soap. Och jag är jätteimponerad av jättemycket av Sensais smink. Så att jag hoppas att ni är taggade på den videon när den nu kommer. Kanske nästa vecka. I don't know. Men två ifrån Sensai. Det är så mycket grejer den här. I lucka nummer 22. Det är tre kvar nu. Åh, so fancy. Från Dr. Barbara Sturm har vi fått deras Hyaluronic Serum. Och Dr. Barbara Sturm är pissdyrt. Och det är deras Hyaluronic Acid Serum. 10 ml. Här är något tungt. Jag vet vad det här är! Okej, får jag gissa? Det är en sån här, och då blir jag så jävla glad, för då lever vi. Då lever vi! Det är det! Ja! Det här är en full storlek på en av mina punkt, okej, chillar du med det här. Punkt mest använda produkter genom tiderna. Alltså jag, handen på hjärtat, marknadens absolut bästa produkt för glans, lenhet i håret, det har väl med glansen att göra, och antifrizz. Man tvättar håret, sprayar i håret och värmeaktiverar det. Alltså,
plattång, fön, värmeborste, någonting. Och det är en jävla dröm. Ni kommer dö. Om ni inte har testat den här innan, då borde ni definitivt testa Color Wow, för den är magnifik. Alltså magnifik verkligen. Det finns också en för lockigare hår som jag inte riktigt vet hur man ska aktivera. För att om jag har förstått det som när man har lite lockigare hår, så använder man ju, om man använder en diffuser, alltså en hårfön med en diffuser på toppen, då använder man oftast kall luft. Eller har jag fel? Och den är ju värmeaktiverad, så jag vet inte riktigt hur curly varianten gör. Men jag som har platt och livlöst och dött hår, nej det har jag inte, men så, det här är livet hörni. Livet, livet, livet. Just saying. Nu vet jag vad det är den 24, jag kom på det nu. Och det här, bara den här, det är värt det alltså. Jag har en sån här. Och jag älskar den här. Den kom för några veckor sedan från Lyko. Jag fick den av dem då. Jag har använt den flera gånger sedan dess. Tycker jättemycket om den. Om ni har följt mig också ett tag så vet ni att jag älskar min Foreo UFO. Alltså älskar. Jag har med mig den alla gånger jag reser. Till och med korta resor. Det är bästa boosten. Men jag undrar om inte jag gillar den här mer. Jag säger inte att det är så, men jag undrar om jag inte gör det. Det här är By Lyko, deras egna märken, deras LED Therapy Mask. Och jag kommer inte öppna den här eftersom jag har en sån här. Men ni ser den lite här på sidan, det är alltså en liten, jag vet inte, snäcka. Som man använder för att massera ansiktet när man har en sheetmask eller så på. Och det här är en jävla dröm. Jag märker jättestor skillnad. Jag har använt den med mina favoritsheetmasker. Jag har använt den tillsammans med massor olika saker, jag tycker den är jättebra. Jag märker en tydlig skillnad. Och jag gillar att jag kan använda den med vilken sheetmask som helst. Istället för som Foreon att jag måste ha deras enskilda masker. Inte för att det egentligen gör så jättemycket, men det är väldigt väldigt smidigt, jag som gillar att testa olika sheetmasker så. Så really good, alltså. Det räcker typ med 4 av de här luckorna som jag blev mest taggad över för att jag skulle kunna köpa den här. Verso Dream Coat LED Therapy grejen och den här hårgrejen blev jag ju orimligt jävla taggad på. Det är, jag lägger den här så länge. Alltså det här är en så orimligt bra kalender. Okej att den kostar 2500 kronor, det är jättemycket pengar. Jag är med dig. Har du 2500 kronor att lägga på en kalender, då borde du absolut köpa den här kalendern. Alltså det är så mycket bra grejer i den här kalendern. Jag kan inte ens säga med ord hur mycket bra grejer det är. Hade jag haft en enda gnäll på den här, så hade jag gärna sett en ögonskuggspalett. Men det är absolut inget måste, det är så mycket annat roligt här i. Så hade jag haft den här så hade jag varit one happy clown. Det här kan vara årets kalender, I'm calling it now. Det här kan vara det. Den här är så vansinnigt bra så det finns fan inte. Det skulle vara Kicks hudvårdskalender då som kanske är att slåss med den. Och det handlar helt om vad man gillar. Tack för att ni tittade på dagens video. Om ni köper den här, vilket du borde, så använd min reklamlänk. Jag vet att det är en vecka bort eller lite mer, men glöm inte bort mig. Jag öppnar 100 adventskalendrar på min kanal idag. Eller inte idag, oh my god. I år, och det är väldigt mycket pengar. Jag är jättetacksam om du använder mina reklamlänkar, om du är sugen på att handla. Tack för att ni kikade. Glöm inte bort att prenumerera och tävla om din alldeles egna 24 karat gold. Eller den heter inte gold, 24 karat adventskalender.